Ja, Sara, nu hörs du väl. Ja, nu är jag laddad. Ja, så är det. Men för er andra så vill jag berätta att nu kommer snart Sara Arnia att ta sin plats på podiet här. Och Sara är skådespelaren som verkligen är älskad av sin publik. Och som är en av dem som byggt upp Norrbottens teatern till vad den är idag. Och i det här värvet så har hon skapat en alldeles särskild rymd av skådespelarkonst och publikkontakt. Saras titel på föreläsningen är Vägen hit. Varsågod, Sara. Tack. Jag kommer vara här bakom. Jag måste stå här så jag kan hänga över här. Men jag har lite saker med mig. Man får fuska här, hörde jag. Man behöver inte kunna allt utan till. Och då ska jag berätta, jag har aldrig varit i det här huset. Men jag har ju varit mycket här. Men jag har varit på 45 olika ställen i Norrbotten. Och då har det ju gällt jobbet. Och det har varit underbart att bo här, att vara här. Jag har trivts hela tiden. Men mest ute i länet. Att träffa alla på små platser och så där, det har varit underbart för mig. Pratar jag för otydligt eller för lågt? Jag kan höja rösten lite. Ni får ropa. Jag har ju inte sjungit upp mig och det ska ni vara glada för. Nu tar jag en klunk igen. Och försvinner jag så kan jag ju ta någon annan och prata. Nu ska jag sluta. Jag ska börja med en sak här som jag har skrivit ner. Jag heter Sara. Jag är 5 år. Året är 1940. Kriget pågår för fullt mellan Finland och Ryssland. Jag sitter på farstukvisten hemma vid vårt hus och väntar på att pappa ska komma hem. Pappa har alltid kommit hem. Men nu har det gått 6 månader sedan han försvann och ingen har sett eller hittat honom. Men jag vet att han kommer hem. I köket pågår ett stort gräl. Det är höga skrik och rop. Det är mina 5 syskon och mamma. Sina etsala heter inte Rotsin. Du får inte skicka henne till Sverige, ropar min äldsta syster. Henne är en pikkusisko, hon är våran lilla syster, säger en annan. Grälet handlar om mig. Det är ett stort gräl ute i köket. Och det handlar om mig, men jag förstår inte varför. Men det förstår jag. Sen mina tjejer, mina son. Jag tälker av mina färgen. Jag menar hommantaman, alltså igen. Jag bestämmer från och med nu. Det är mammas röst. Och det blir tyst. Mamma har varit nere i byn på förmiddagen och satt mitt namn på en lista för de så kallade krigsbarn som får åka till Sverige. Och så blev det. Bara efter 4 dagar, nej, det var 2 veckor, så sitter jag på ett tåg till Sverige. Mamma och jag åker med en buss till Jyväskylä, där tågen finns. Och där på perrongen är det fullsmockat med små människor. Pyttesmå 3-åringar, 5-åringar. Men inte,
inte större än 10-åringar, står på perrongen. Och alla ska in i tåget. Det är två kupéer, två efter varandra. Och där ska alla barnen lyftas in. Och mammorna håller sina barn väldigt hårt. För de vill bara gråta och vill inte in där. Men det lyfts upp och det hjälps inifrån, hjälper sköterskorna till att få in alla barnen. Och sen startar resan mot Övertorneå och Haparanda. Och där är vi följande dag först på eftermiddagen. Och få vila lite. Men från Torneå och Haparanda skickas vi vidare till Boden. Och där blir det äntligen i ett stort, stort hus som jag trodde var ett sjukhus. Men det var inte det. Men där finns det stora härliga sängar där vi kan ligga. Det är tvåvåningssängar och det var intressant för en femåring. För vi som var lite äldre än treåringarna, vi fick sova där högst upp. Och det var en stor händelse för mig, kommer jag ihåg, att titta neråt på alla andra där nere. Så började mitt liv här uppe i Norrbotten 1940. Och 5 år efter att jag hade varit i Sverige så blev det äntligen fred. Och en dag så kom det ett brev från Finland. Och jag kommer ihåg att jag satt på en blå stol i köket. Och min svenska mamma, hon började berätta att i brevet stod det att de längtar efter mig. Min riktiga mamma, sa hon. Att hon längtar efter mig och alla mina 5 syskon och vill att vi ska komma hem. Att jag vill, de ville att jag skulle komma hem till dem, tillbaka. Och jag låtsas inte förstå det där. Jag är 11 år nu. Och jag tiger bara. Jag vill inte. Och sen börjar jag säga, jag vill inte åka. Jag vill aldrig åka. Jag vill inte det. Jag bor ju här nu hos er. Ni är mina fosterföräldrar. Jag vill inte åka. Och jag blir väldigt stingsig, jag bara liksom håller på mig. Men jag hör ju hela tiden att det sägs, du måste åka. Alla barn, alla finska barn ska åka tillbaka nu när det är fred. Och jag är emot det hela tiden. Jag bara, nej jag kan inte. Och till slut blir jag helt hysterisk. Jag bara skriker och skriker. Jag vill inte åka, jag kan inte finska, jag kan inte finska, skriker jag. Och så springer jag ut. Och där ropar jag ännu efter åt att Ni har inte pratat sanning. Ni har narrats för mig länge, länge. Och sen springer jag och gömmer mig i en hölada. Min svenska mamma kommer efter mig och sätter sig bredvid mig. Och jag blir lugnare när hon säger de här orden. Du får komma tillbaka. Varje jul och varje sommar. För vi kommer att längta efter dig också. Och då blir jag lugnare. För jag tänker nu är det oktober, slutet på oktober. Och då är det väldigt kort tid till jul. Att om jag åker nu så kan jag komma tillbaka den här julen också. Och så blev det. Jag sitter åter på ett tåg, men nu åt motsatt håll. Och när tåget stannar är den sista som kliver av. Perrongen är nästan tom. Men jag ser en ensam mamma. Eller kvinna. Ja, mamma. Är hon kanske, tänker jag. Som är långt ute på perrongen. Och hon börjar vinka. Och jag tittar, det finns ingen omkring mig. Men hon då vinkar hon åt mig, tänker jag. Och så kommer hon närmare. Och då hör jag att hon ropar, Sara, Sara. Och så börjar hon springa. Och så skriker hon mitt namn jättehögt. Och kommer närmare och närmare. Jag vet inte riktigt vad jag ska ta mig till.
Hon kommer och då hör jag att hon gråter och skrattar samtidigt. Och hon kommer fram och jag står där som en pinne bara och vet inte vad jag ska göra. Jag kan ju inte prata. Jag kan inte prata finska. Jag hör att hon pratar om mig och kommer närmare och närmare och till slut fångar hon mig. Och jag är inne i hennes famn och hon klämmer hårt, hårt, hårt. Och jag känner mig som en liten, liten stel pinne där inne i hennes famn. Och hon gråter och skrattar samtidigt. Och jag tycker vi står i evigheter så här. Men till slut känner jag igen en doft. En doft av min mamma. Det var min lilla början. Till hur jag har haft det. Men jag tänkte det var väl meningen att jag skulle komma och titta som femåring om det lönade sig att komma hit. Och det hade verkligen gjort. Jag trivs jättebra och jag har ju farit fram och tillbaka några gånger under alla de här åren. Jag skickades tillbaka och då var jag i Finland och då var jag ju 11 år. Och då fick jag ju gå, jag gick ju i svensk skola. Och det som min mamma gjorde jättebra, min riktiga mamma då. Hon hade ordnat i Finland då att jag kunde få, där är ju bara helt finsk, i Korpilahti, i närheten av Jyväskylä. Är jag född. Och där var det ju, det fanns inte några svenska skolor där. Så min mamma ordnade så att jag fick komma till Helsingfors. Till en äldre kusin till mig. Elma hette hon och hon kunde lite vad heter det, svenska. Men det var väldigt lite komma hit och inte och ko och häst och allt möjligt. Så där kunde hon väldigt bra. Och hon var gift med en finlandssvensk och det var jättebra. För det var tvärtom med honom. Han kunde dåligt finska. Och men han kunde väldigt bra svenska. Han var född utanför Vasa så han kunde Vasa-dialekt till och med. Och nu kom jag av mig. Vad sa jag sist? Helsingfors. Jag kom till. Helsingfors. Jo. Och de bodde ju i Helsingfors då. Och jag hade ju aldrig varit. Och min mamma hade ordnat så att. Och det var min gamla kusinen. Hon var 40 år ungefär. Och han var väl detsamma på något vis. Och de hade aldrig några barn. Så de var glada att få mig dit till sig. Och det här var ju strax efter kriget då. Så det var ju som det var där då. Men det var fruktansvärt hemskt. Jag hade aldrig varit i en storstad. Det blev inte det från Råneå som jag bodde i också ett tag. Så det där var hemskt att se. Det var ju efter kriget. Det var bombat, oerhört mycket bombat i Helsingfors. Och jag först vågade jag inte gå ut. Men jag gick med min kusin då. Så då kände jag mig i alla fall att vi kan springa tillsammans. Men vad heter det? Nu vill jag inte göra det här så långt så jag försöker säga fort mina saker här. Jo, och sen gick jag ju då. Mamma hade ordnat så att jag kom dit och fick bo hos dem. Och fortsätta med en svensk skola då i Helsingfors. Och då gick jag ju ut den där grundskolan. Och sen var jag fri elev. På en skola som heter Boulevardens svenska flick Lucé. Har ni varit med om det? Har ni varit på Boulevarden i Helsingfors? Nej, nu är det ju fint igen. Och det påstods att det fanns 500 flickor i den här skolan. Det var en gammal sådär vad heter det? Det var något sådär kvinnosaksskola eller något sånt där var det. Ursprungligen. Så där var jag bara till realen var jag. Gick jag i skola där. Men sen tröttnade jag och jag ville få ett jobb så att jag kunde betala lite. Vad det nu blev på den betalningen liksom till min kusin Elma hette hon. Eftersom jag hade fått bo där eller bodde med dem hela tiden. Men som sagt var jag. Var var jag nu då? Vad hade jag hunnit till? Flickskolan i Helsingfors. Flickskolan, ja just det. Och jag gick bara till realen.
Och då så sökte jag ett jobb. Och jag fick ett jobb på en bokhandel. En liten bokhandel, privatvaren. Det var ett äldre par som hade den alldeles i närheten av Svenska Teatern. Och det har ni väl varit. Alla räcker upp en hand som har varit i Svenska Teatern. Titta, det kom. Ja, i alla fall. Den låg alldeles centralt då, där i närheten av det här stället som jag började då på. Först gick jag ju då, eller jag var 2,5 år var jag då på den här bokhandeln. Men på kvällarna, gissa vad jag gjorde då. Jag spelade amatörteater. Jag hade hittat några kompisar där i Helsingfors. Och de ville att jag skulle börja där då. Så på dagarna gick jag då och sålde böcker. Och sen på kvällarna så var det, inte alla kvällar förstås. Men jag var med då där på, det hette Källarteatern hette det. Och det berodde på att den var i en källare i ett trevåningshus. Men man behövde inte gå in trappvägen, utan det var direkt från gatan så var det inträde till det där. Det var ett litet rum, jag kan inte peka ut. Så det var ju en vanlig källare som de hade tömt då. De hade ju jobbat där några år innan jag kom med i det här spelet. Och det var intressant för att vi gjorde ju allting själv. Sådär som det var på en riktig teater. Men det var ju golv direkt och ingen ramp eller ingenting sånt där fanns ju där. Och jag ska inte prata för länge om det här heller. Men där hände någonting i alla fall. En maj månad 1956. Och vi spelade då När mörkret faller av Agatha Christie. Ja. Och den var ju inte så rolig. Jag hade en liten roll och det var ju inte heller så roligt. No. Och vet ni, vi hade hämtat stolar hemifrån. Jag tog 2 stolar och vi var ju 7 stycken. Jag har glömt att säga 7 stycken som jobbade där på kvällarna. Och vad heter det? Jag måste hoppa över. Det blir så himla långt. Jag far alltid ut i små grenar så här. Vi måste ropa, hoho, håll dig till saken. Nu ska vi se, vänta, var var jag nu då? Jag var där. Jo, den här dagen, det var en fredag. Det kommer jag alltid ihåg. Fredag i maj månad. Och då var det vackert i Helsingfors, kan ni tänka er. Och jo, jag skulle berätta om de där stolarna. Vi hade också köpt dem på torget. Så ingen stol, eller 2-3 kanske var lika. Men vi fick igång, eller färdigt, 3 rader. Och det var 10 i varje rad. Så då kan ni tänka hur många stolar. Och alla var mer eller mindre olika då. Men det kom folk dit också och tittade av nyfikenhet. Och det var roligt att vara med där, tänkte jag. Och det var jag ju. Och nu ska vi ta till någonting. Vänta nu, hur ska jag? Jag försöker få det kortare. Så ni inte behöver lyssna på mig så länge. Jo, det var nu börjar den här ordentligt. Ja, nu tar jag en slurk. Jag blir torr i munnen. Det hade kommit in, det var började då. Det hade kommit in 18 personer kanske. De satt längst bak på de där 3 raderna. Och sen, just när vi skulle börja, vi hade ju också en ridå som vi hade av olika tyger. Väldigt färgstark sådär. Och så drog man sådär som man drar på riktiga teatern. Var det en man som gjorde det och drog upp den där. Men just innan han skulle dra upp så hörde vi att dörren till gatan öppnade sig igen. Och då kom det in en otroligt vacker kvinna, kanske 40-45 års åldern. Och det var ju vår, och hon hade en sån här vår, vad kallas det, dräkt på sig. Väldigt vacker, lite ljusblå med gröna figurer i, tyckte jag minnas att det var. Och hon kom in och tittade vart hon skulle sitta, om hon skulle sitta längst bak eller fram. Men hon tog då längst fram, hon satt så där du sitter nu. Och här var då scenen. Och vi var ju bakom det där skynket. Vi hade små hål som man brukar ha. Och så tittar man liksom hur folk beter sig där. Liksom innan vi började. Och då
kollade vi in henne och hon gick och hon tittade och så bestämde hon att hon skulle sitta där. Och vet ni, sen gjorde hon någonting fantastiskt, nu ska jag visa hela mig. Hon satte sig så där och så gjorde hon så här. Och så slängde hon ett jättelångt ben och satte det över det där andra. Och så där satt hon hela tiden. Och det kom jag ihåg innan vi gick in därifrån, vi såg det där, de där hålen. Så då tänkte vi, ska hon sitta så där? Tänk när hon stiger upp, då kommer hon att ramla. Hon kommer inte att minnas att hon har det där. Men vet ni, hon klarade det. Hon klarade det. Och sen gick då, den där var ju, ja, en timme och 20 minuter spelade vi. Eller 30 blev det ju, en och en halv timme blev det ju ibland. Beroende på hur långsamma vi var. Och i alla fall så spelade vi igenom den. Och sen kom, var det sån där hemskt härlig applåd på det där. Och så sprang de flesta ut. Och så, vi stod ju kvar och vi tackade. Stod där 7 stycken i rad och tackade. Och hon satt kvar. Och vi kunde inte försvinna. Så vi väntade på henne. Och då drog hon ner benet så där långsamt. Så hon hade suttit. Jo, vi hade en liten paus emellan. Bara på 5 minuter. Och då fick de göra liksom någon sån här övningar. Så att de inte stannade i bänkarna, tänkte vi. Och så gjorde vi den här gången också. Men nu var vi redan där liksom att alla andra hade gått ut och hon klev av med benet där och sen satt hon där länge med båda benen på rätt ställe och tittade på oss och så sa hon ja och nu pratade hon finlandssvenska och det låter så fint, jag kan inte det, jag ska inte alls apa efter henne, men hon sa i alla fall så här, åh om ni bara visste vilken kväll jag har haft, och så var hon så där positiv hela tiden. Men hon överdrev nog inte. Jag tror det, eller jag ville väl inte tro det. Hon sa att det här ska jag tala om för mina kollegor på teatern, sa hon då. Men hon sa inte vilken teater hon jobbade på då ännu. Och så sa hon att det är verkligen någonting som jag ska berätta för dem. Hur ungdomen, vad ungdomen gör och vad de kan skapa av nästan ingenting. Och jag är så väldigt lycklig att jag har varit här. Och så steg hon, då steg hon upp, liksom, slängde ut benet och så kom hon. Och så kom hon och så tackade hon alla i hand, alla 7 så här. Och, jo, och så, ursäkta, jag glömde. Medan hon gick, och jag ska, åh, jag har glömt att presentera mig, sa hon. Jag heter Gerda Wrede och jag är rektor på scenskolan på Svenska teatern, sa hon. Och det gick in i huvudet, men det liksom sjönk ju inte ner. För vi var så fascinerade av henne, så liksom vad hon gjorde. Och vad hon skulle göra. Men sen hände följande. Hon tackade alla då i hand. Så där, tack så väldigt mycket och tack så väldigt mycket. Och jag var näst sist här. Så kom hon fram till mig och så tog hon handen på samma sätt. Tack så väldigt mycket för den här kvällen. Och så sa hon så här. Och så har jag en liten önskan. Jag skulle vilja höra fröken framföra en monolog på 7, kanske 10 minuter på måndag morgon klockan, om det var 9 eller 10, jag kommer inte ihåg. 10 säger vi. Klockan 10 på måndag morgon. Bara en monolog som ni kan få hitta på själv. Men inte längre än 10-12 minuter, sa hon. Hjärtligt välkommen. Och så klämde hon till lite i handen. Och så sa hon, god dag höll jag på att säga. Nej, men så sa hon då, tack till den sista här. Och så seglade hon ut. Och vet du? Alla stod med munnen öppen och sa, men vad ville hon? Vad ville hon? Och så var det ingen som fick någonting ur sig. Och då sa jag så här, ja men vad menar hon den där med monot? Och då, alltså då, ni skulle ha hört deras skratt. Det var, alltså de höll på att dö av skratt. Monot, ni sa någonting. Jo, hon sa ju någonting om monot. Måste man ha monot när man går till Svenska teatern? Så jag, alltså jag var helt knäpp. Efteråt kan jag tänka mig vad tokigt allting lät, va? Nå, i alla fall så försöker jag fortsätta här. Och det blev ju en himla diskussion och de skrattade och det var inte riktigt roligt att höra dem allt det där. Va? Och så sa han, nu har du någonting att ha med dig då?
Och vad menar hon med det där monotto, sa jag. Och då fick jag, och då förklarade de ju väldigt omständigt det där, vad monolog var för någonting för mig. Nej, men det visste jag inte. Jag visste inte det ordet på svenska. Det är mycket många ord som jag fortfarande inte vet på svenska och inte på finska heller. Och jag stod där då liksom och så sa, och har du förresten någonting? Har du någonting då som du kan läsa då? Sa de så där snesigt åt mig. Jo då, det har jag, sa jag. Och så sa jag, och nu går jag hem härifrån. Och så stack jag iväg. Och jag hade ju det. Det var det som var så häftigt att jag inte behövde, jag ljög inte på den punkten i alla fall. Och då för några veckor sedan, eller om det var längre, så hade jag fått spela in en liten kantarellsaga på radion. Och då tänkte jag att den ska jag ska göra, eller jag ska läsa den, tänkte jag, på måndag då. Och jag traskade iväg då till teatern. Jo, hon sa där också att jag skulle gå skådespelaringången, så kommer jag rätt. Det sa hon där också när hon hade klämt min hand där. Och jag gick dit. Jag gick dit till teatern då och hittade vägen dit. Och jag kom ju in då i foajén där det fanns då, vad var de, kanske 12 stycken som betedde sig väldigt konstigt. Så där höll de på. Liksom, jag kom ju då vid 10-tiden där. Och sen var det alltid någon som försvann genom en dörr och så kom den ut. Alltid kutade ut så fort som möjligt och som var röd i ansiktet. Eller också så var de så där liksom himmelsglada och sprang ut. De kom ju då, hade gjort sitt på scenen då, framförandet. Och man märkte på dem liksom, eller jag... Inte vet jag om jag märkte det, men jag vet ju efteråt hur det har varit. Att om man har lyckats eller inte. Så när de kom ut genom den där dörren som alla hade gått in i. Och som jag också gick in i sen. För vi hade små lappar då som det stod. 11 stod det på mig. Och jag gick där. Det var en lång korridor. Jättelång. Jag tänkte, herregud, nu kommer jag fram på Mannerheimvägen här. Om jag fortsätter. Men då hittade jag den där dörren där det stod. Här ska scenskoleleve, varsågod, kom in. Och jag öppnade den och hamnade bakom då på scenen. Med alla, vad heter det, verko, jag höll på scenen på finska. Nej. Ja, vad heter det? Ja, ridåer liksom. Eller inte ridån, där var inte, utan de där fladdrade tygerna. Hjälp, nu en gammal tant. Ja, de där. Och sen, jag stod där i mörkret. Det var ju nästan mörkt, va? Jag skymtade ju lite att om jag bara hittade mig, gå igenom dem där, eller förbi dem, så då kom jag ju fram någonstans. Så jag stod där bakom och så hörde jag då en röst som sa att vem är det? Kom fram, längre fram. Du syns inte där bakom. Och så tog jag mig fram då genom alla de där tygerna. Det var sammetsdraperier, nu kom jag på det. Draperier liksom hängde ju där. Och jag klämde mig fram genom det där och kom fram. Och så såg jag då det första gången i mitt liv. Vad heter det? Människor som satt ute där, vad heter det? Salongen. Och då var det ju nästan mörkt. Det var skymning och det var inget mycket ljus, inte på mig heller då ännu. Och då satt det 3 stycken där och 2 hade glasögon, så de glimmade hela tiden så här. Va. Och jag stod där längst bak och sa, varsågod och kom längre fram. Kan ni se den där runda ringen där, och där är det då ljust runt omkring. Ställ er mitt där i ringen. Och så där hörde jag därifrån, så ställde jag mig mitt där i ringen och så. Så tog jag det och så hörde jag nästa då. Och jag tittade, försökte titta hur de såg ut, men det gick ju inte. Det gick inte alls. Men i alla fall så sa de, ja, vad heter ni och vad vill ni framföra? Och då sa jag då att det var en kantarellsaga och jag heter Sara, sa jag.
Jag var så god att gå bakåt och så skulle jag gå bakåt igen. Och så gick jag och så sa hon någonting också. Jag kommer inte ihåg vad det var för ord som jag inte kunde på svenska. Eller fattade inte vad det var. Men hon menade, vad heter det? Då kan jag ingenting om teater. Ja, det var något tyg som hängde där. Som hon sa något konstigt namn på det. Nå, och sen sa hon, varsågod att börja. Och jag sa då att det var en kantarellsaga och då hörde jag att det var någonting där som viskade till. Ja, varsågod att börja, sa de. Och sen, ja, och sen gjorde jag så. Det handlar om kantarellsagan så här. Men jag läste ju inte den, utan jag spelade upp den. Och ja, jag ska inte dra mig nu hela alls här. Ni behöver inte vara. Men jag visade då. Ja, det var kantarellsaga, mamman virkade nya hattar till sina 8 barn. Och de 6 satt redan där ute och hade sina nya små hattar på sig. För de skulle på middag eller på lunch till... vänta nu ska jag säga ett svampsort. Till smörsoppstanten skulle de. Varje år var de bjudna till smörsvampstanten på en lunch. Det första på våren när svamparna kom upp. Och dit var de bjudna, de här kantarellmänniskorna. Eller inte människorna, utan svamparna. Och det fanns då där ute, fanns de där pojkarna färdiga. De satt med sina fina nya virkade hattar som tanten hade gjort. Jag virkade så här hela tiden. Och så virkade jag. Och lilla Kurt då, han var väldigt ilsken och trist. Och han försökte liksom spela upp scener för mig hela tiden. Och jag var arg på honom. Nu slutar du. Nu kan du inte sitta still. Och ta inte av dig strumporna hela tiden. Och så höll jag på liksom och pratade med honom. Nej, jag vill inte. Jag vill inte vara där. Jag vill gå till den där farbrorn. Där får jag hoppa i sängen. Va? Hoppa i sängen hos en farbror? Det vet du att du inte får. Så här höll jag på dem med den där ungen. Och han störde mig hela tiden. Och sprang fram och tillbaka. Men sluta att springa, så där höll jag på med honom ett tag. Och så, mamma, jag vill inte komma. Den smakar illa, den där soppan i fål. Jag vill inte. Och så börjar ungen skrika så här. Men sluta, ska du gå in till pappa? Nej, inte till pappa. Jag vill inte gå in till pappa. Ja, då ska du vara snäll med mig i alla fall. Varför är du så? Jo, men jag vill inte komma till. Det smakar inte gott. Jag vill vara hos farbror med den bruna vässen. Vad sa du? Vässen? Vad är det för någonting? Vässen! Du förstår ingenting! Och så höll vi på ett tag så där, blablabla, mycket. Och sen sa nej, kom och sitt hos mamma en liten tag. Så ska jag sjunga för den vackra sång som du brukar tycka om. Nej, du sjunger så dåligt! Och då hörde jag rösten från salongen. Tack, det räcker! Och då så, och ja, och sen, jaha, sa jag, och så stod jag ju kvar där då. Ja, varsågod och gå ut. Och sen, vad heter det? På eftermiddagen 3 så står det på anslagstavlan hur det har gått för dig. Tack för idag, sa hon, och så gick jag ut. Och så gick jag och tittade och så har jag kommit in på scenskolan. Ursäkta att det tog så lång tid, men det var roligt att vara här. Nu känner jag till den här salongen. Förlåt. Tack så mycket, Sara. Nu har vi fått en inblick i hur det är att liksom komma fram på vägen i skådespelarkonsten, eller hur? Fantastiskt roligt att höra. Tack ska du ha. Sara, vi är väldigt glada att vi har äran att ha fått dig som hedersdoktor vid Luleå Tekniska Universitet. Och vi hoppas att vi kan få en god samverkan kring detta kära ämne. Absolut. Tack. En liten present kommer här. En liten men välment gåva. Jag är också nyfiken. Ja. Kom ner och titta. Tack.
tack snälla, det har varit så roligt. Det är fint och det betyder väldigt mycket att jag fick komma hit och vara här i det här huset och med er alla. För ni är ju här uppifrån allihopa. Någon är kanske från Göteborg, jag vet inte. Min son sitter där i alla fall och han är från Göteborg. Just nu. Tack så väldigt mycket. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Sara. Tack för att jag tar med mig det här. Jag bär med mig det här.